Fit for fight. Ja, nå er jeg for så vidt fit for fight, men han har jo karantene da. Ja, men han er fit for fight, men han får ikke spille ennå. Han hadde enda blitt petad. Rock'n'roll, sier du? Jukke, er det trøkk i gruppa om dagen? Ja, ja, det er det. Det er det. Det er mange som er friske og pigge, og vi hoppas framförallt at det blir litt rock'n'roll opp søndag. Kan avslutte bra på hjemmebane, det har vært kul. Har en sjetteplass å få fullt der med kampen om der da. Møter Molde som er nummer fem akkurat nå. Hva venter du der på søndag? Nei, Molde er et bra lag. Even om de ikke har vært like bra i ligaen, så er de ikke långt från att få en fin säsong ändå. De har en NM-final att spela och de spelar med ett avancemang i Europa League också. Lyckas de med de två sakerna så tror jag att det är en bra säsong även för Molde. Det är ett lag vi har haft svårt mot, måste vi erkänna. Vi har mött dem fem gånger. Än så länge tappt fem gånger, det är ju tanken att ändra på nu. Troppen, du säger att det är bra koken, men är alla... Och sån här skadesituation, är alla tillbaka här? Ja, i stort sett. Det är... Meister och Magnar som har några restriktioner nu som inte är aktuella. Resten tror vi hoppas vi är fit for fight. Ja, nu har jag förstås fit for fight, men han har ju karantena då. Ja, men han är fit for fight, men han får inte spela ändå. Han hade ändå blivit petad. Lycka till. Tack.